Visste du att bankerna ger sämre lånevillkor desto fler du ansöker hos? Varje bank tar nämligen en kreditupplysning och för varje upplysning kan din kreditvärdighet försämras. Lendo förändrade lånemarknaden genom att låta långivare dela på en kreditupplysning så du enkelt kan jämföra och slipper dras med onödigt jobbiga räntor. Lendo.